Tusen tack. Det är jättehärligt att vara här idag och prata om digital delaktighet. Jag heter Therese och jag företräder nu då Digidel-nätverket. Och Digidel-nätverket är en ganska lös samling aktörer. Alltså alla som på något sätt jobbar med digital delaktighet. Och det gör de ju inom sina befintliga uppdrag oftast. Biblioteken gör det för det ingår i bibliotekslagen. Kommunerna gör det på olika träffpunkter för de visar sina e-tjänster kanske. Studieförbunden gör det i studiecirkelverksamhet. Internetstiftelsen gör det för att informera om internet. Och Digidel-nätverket försöker samla ihop och göra alla de här insatserna överskådliga och koppla ihop aktörer till varann. Det är därför jag är samordnare då som en slags nod. I takt med att samhället digitaliseras så uppstår nya klyftor. Klyftor mellan de som har tillgång till digitala arenor och som blir mer självständiga på grund av en smartphone i fickan där som man kan planera varje steg lite snabbt med den. Och de som inte har tillgång till digitala arenor. De som inte har saker eller intresse eller på olika sätt inte förstår. Den här klyftan, det är ju någonting som vi bygger med digitalisering. Och det är just den klyftan som alla som jobbar med digital delaktighet på olika sätt vill försöka överbrygga. Så mitt kapitel, det handlar just om att i en demokrati så måste alla ha lika villkor att vara med i det demokratiska samtalet. Det är också grunden för ett hållbart digitalt samhälle att alla kan vara med. Du som sitter och lyssnar här nu, hur många gånger har du, om du nu är en person som använder internet, använt din smartphone eller en dator redan idag? Jag började klockan 5 i morse, för jag var lite nervös kanske för det här. Och jag vaknade upp och skulle scrolla lite på Twitter. Då var det ju mest amerikanska Twitter som var vaket. Så lite omvärldsbevakning, lite nyheter, lite skämt. Sen så undrade min son, vad blir det för mat i skolan när han hade vaknat? Jag kollade upp det för att kolla, behöver vi en liten extra macka eller så? Okej, vad blir det för väder? Vi kollade väderappen. På tal för att bestämma bra extra kläder. På tal om kläder så fick jag mejla personerna här och fråga hur ser det ut? Vad ska jag ha på mig för att inte smälta in i bakgrunden för mycket? Hade jag inte kunnat mejla hade jag ju kunnat leta fram en bild. Sen bokade jag om ett läkarbesök på 1177. Det gjorde jag snabbt, precis när jag ville själv. Ingen telefonkö. På vägen hit använde jag en navigator i bilen så att jag hittade hit. Och strax innan jag gick upp på scen så letade jag fram bibliotekslagen. Jag kände att jag behövde fräscha upp den. Så den här berättelsen var ju olika digitala metoder som jag har för att vara mer självständig, mer självgående och också hantera vardagen mycket bättre. Tänk då nu på en person som inte har det här. När såg ni ens en telefonkatalog sist? Hur får man tag på nyheter då? Är det en papperstidning då? Okej. Ja, och tv-sändningen förstås. Hur konsumerar jag böcker? Hur konsumerar jag musik om jag inte har de här digitala tjänsterna? Och nästa steg är ju då också, vad beror det här på? Vad beror det på att vissa har inte riktigt kommit med? Då har Linköpings universitet sammanställt internationell forskning om just digitalt utanförskap. Och hittat just det, att det är som en trappa, förklarar forskarna på Linköpings universitet. Där motivation är grunden. Varför ska jag ens vara sugen på att använda det här? Jag måste ju se vinsten för mig själv för att göra investeringen som det är. Både ekonomiskt och kunskapsmässigt att lära sig. Så motivationen är någon typ av bas. Sen kommer tillgång förstås. Okej, man behöver kanske inte ha det allra senaste. Men det är ändå en ekonomisk investering för att ha prylarna som gör en mer självständig idag.
Och sen så de här färdigheterna. Och förstå vad jag ser, kunna tolka nyheter, källkritik, använda väldigt många olika tjänster så som vi har digitaliserat samhället idag. Förstå skillnaden på dem och helt enkelt ta sig fram. Så det är de här, de individuella faktorerna, de är så här som en trappa och de har gjort det som en trappa. För man är aldrig färdig digitaliserad. Jag tänker ibland så här, när jag blir äldre och kanske inte lika sugen, inte vet jag, på att hålla på uppfinna. Eller när jag inte pratar med folk dagligen om den senaste tekniken utan måste ta reda på allting själv. Hur kommer tekniken att se ut då? Vilken hjälp kommer jag kunna få för att hänga med när jag inte är i den positionen som jag är just nu? Så man blir inte färdig digitaliserad, utan det här går lite upp och ner. Man kan gå från att jobba på ett arbete till att bli arbetssökande till exempel. Då försvinner kanske väldigt många arbetsverktyg och datorer. En sån här samhällsfunktion som man brukar prata om också, det är ett tydligt styrning och ledning. Att det måste finnas liksom i införandet av digital teknik. Det är också en sån här utanpå-faktor som finns i forskningen angående digitalt utanförskap. Jag har ju en sån här. Yes. Så ett läpstips är ju den forskningsöversikten, men också gjorde Digitaliseringsrådet en fördjupningsrapport november 2019. Och i den så gör Digitaliseringsrådet en omvärldsbevakning och kommer på 8 väldigt konkreta förslag för att öka digital delaktighet. Men nu till mitt kapitel då och några initiativ för digital delaktighet som jag har valt att berätta om i boken. Den första kallas Alla har rätt till makten att förstå. Det var så här att Bollnäs bibliotek, de ville informera lite om bibliotekens nya roll. Det här som ligger utanför, många har en bild av biblioteken som ett ställe där man får tag på böcker. Men på biblioteken får man tag på all samhällsinformation. Man får tag på, och man får tag på kulturutbudet. Och därför så, för att lyfta just den frågan, så skickade Bollnäs bibliotek 170 låtsasfakturor till lokalpolitiker. Och det kan man tycka är fräckt att skicka blufffakturor och folk blev rädda. Det gick ju inte att betala dem, ska sägas. Det var inga summor, det var inga inbetalningsnummer eller så. Men det såg ut som en faktura. Och det handlade just om att väcka den där källkritiken. Det var också så att de hade en helt obegriplig första sida på lokaltidningen. Där alla ord och alla rubriker var helt omkastade. Det gick inte att förstå. Och det var för att fler personer skulle få uppleva känslan av att inte kunna orientera sig enkelt. För folkbibliotekens har ett jätteviktigt informationsuppdrag. De finns där för att skapa ett demokratiskt samhälle. För att hjälpa folk att få tag på rätt kunskap. De ska verka för det demokratiska samhällets utveckling genom att bidra till kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Och det här med kunskapsförmedling, det handlar ju om att dels så har de ett otroligt kulturutbud. Man kan också låna ofta teknik på biblioteken för att hantera sina digitala ärenden om man inte har det. Och de har inte sällan kurser eller drop-in där man kan fråga och helt enkelt lära sig saker. Sen så får ju det här inte gå till överdrift. Till exempel så är det ju inte alla som pratar byråkratiska i Sverige. Och det finns många blanketter som är skrivna på byråkratiska. Och då är ju frågan, kan man gå till biblioteket och få hjälp med den blanketten? Ja, man kan ju det. De säger väldigt sällan nej. Men de måste ju få hjälp av väldigt många fler offentliga aktörer och myndigheter här i den bästa världen för enkla blanketten. Men om det nu inte gick då, var med och förklara blanketten. Så det behövs väldigt många som är med i det här samhällets support. Det får inte bli så att biblioteken utan extra resurser tar hela den. Och biblioteken är
bra att prata med för er som utvecklar tjänster. De upptäcker de här små glitcharna. Det här som skaver, som inte funkar. Det är det som folk kommer och frågar om. Det kan vara ganska små saker. Det är små tekniska saker, men de kan få väldigt stora konsekvenser. Och de är oftast på systemnivå. Löser man det för en, så löser man det för alla. Så därför så vill jag slå ett slag för att intervjua biblioteken. Jag vill också berätta om bibliotekens satsning. Biblioteken har genomgått ett treårigt kunskapslyft för att kunna vara den här typen av kunskapsförmedlande när det gäller just digital kompetens. Så alla bibliotekarier runt om i Sverige, folkbibliotekarier, har fått tillgång till kurser inom digital kompetens. Och det fina är att kurserna ligger helt öppet, helt gratis. Så Digiteket, där kan du som tittar också gå in och kika. Så det var lite om just vad biblioteken gör, och med Bollnäs bibliotek som exempel. Sen vill jag berätta om anpassad IT, vägen till digital delaktighet. Det är Sveriges enda distansutbildning för vuxna personer med måttlig intellektuell funktionsnedsättning. Det betyder att vissa av dem kan inte läsa och skriva. Och det här bottnar i att efter gymnasiesärskolan så är det ganska svårt att hitta vidareutbildningar för den här gruppen. Om de vill lära sig mer saker eller förkovra sig på olika sätt, så finns det inte så många vidareutbildningar. Men om man lär ut anpassad IT, lär de använda digitala verktyg, så hamnar de i alla fall inte utanför det här digitala vardagen som jag pratade om. De träffas på plats i Mora folkhögskola och de läser på distans, för alla har en egen dator. Och alla som går den här kursen ska också ha en stödperson. Det kan vara en personal på boendet eller en anhörig. Och den här stödpersonen, den hjälper till med teknikfrågor. Men den finns också där för att prata om det som de möter på internet. Och jag tänker att just det här samtalet om vad vi hittar på internet, det är ju väldigt ofta som jag har det med vänner och bekanta. Vi debriefar på olika sätt vad som dyker upp. Är det sant? Är det falskt? Vad händer här? Vad obehagligt. Nej, vad ska jag göra? Ja, men stäng ner. Vi hjälps ju åt. Så det är ju den här stödpersonen till för. De har också ett särskilt e-postprogram för att kunna e-posta frågor. När det kanske är något som är pinsamt och fråga. Och jag har tre saker som jag vill berätta som är såna här lite härliga grejer kring det här nu. I våras så var kursens finansiering hotad. De visste inte om de skulle få fortsätta. Det blev en ganska stark opinion i våra kretsar. Och nu är det räddat och de får fortsätta. Den andra saken jag vill berätta är att när corona kom så hade alla de här deltagarna varsin dator. De hade varsin stödperson. De var vana att jobba. Det fanns också en person på Mora folkhögskola som kunde hjälpa dem. Alltså via remote gå in på datorn och ta fram rätt saker. På 35 minuter hade de bytt en vanlig lektion de skulle ha till en distanslektion. Efter 35 minuter var alla uppkopplade. Vilken arbetsplats lyckades med det? Och nummer tre som jag vill berätta, det är att Begripsam har fått finansiering från Post- och telestyrelsen för att skapa ett kunskapscenter och sprida kunskaper just om iterationer som har varit med den här gruppen. Iterationer, hur man har studerat och fått fram enkla digitala verktyg. Och den kunskapen ska nu Begripsam hjälpa till och sprida till alla. Så det hoppas jag mycket på. På tal om ett sånt här, hur någonting blir enklare att använda. Det här är ett sånt skrivbord. Mailprogrammet som ligger här, det är tyvärr från 90-talet. Det finns ingen uppdatering på det. Och det finns inga enkla, lättanvända mailprogram på marknaden just nu. Så det kan ju vara någonting för någon att utveckla. Jag förstår inte varför mailprogram måste vara så fyllda med bjefs. Jag vill ju bara skriva mail. Den är gul, för det här kortet togs en fredag. Varje dag är färgkodad för de som inte kan läsa och vill veta dag. Det här är ett projekt som faktiskt är färdigt just nu som heter DigiJag. Det handlar om en anpassad egen miljö på enheten. Att ha en
kognitivt tillgänglig lärmiljö. Och det här har DigiJag, de har fått finansiering från Allmänna arvsfonden. Men den här kommer faktiskt ut på marknaden nu och finns. Och jag ska gå in och snegla lite på den, för jag är inte helt nöjd med Moodle och Mittuniversitetet. Så vi ska se om Moodle kan inspireras lite av DigiJag, tänker jag. Jag vill också nämna i texten, jag har inte tid att berätta om det, men Rättviks kommun har jag också skrivit om. Hur Rättvik har jobbat med digitaliseringsarbete i hela socialtjänsten. Så för de som ändå är intresserade av det här så skulle jag säga Mora folkhögskola, kolla vad Kerstin Gatu och hennes kollegor gör. Rättviks kommun, hur de har jobbat med socialtjänsten där och digitala coacher. Och sen förstås Bollnäs bibliotek. Det tog jag med lite som en inspiration och en ingång till bibliotekens nya uppdrag som vi ju alla behöver vara medvetna om och samarbeta med dem i. Allra sist här vill jag passa på att nämna att DigiDel-nätverket har varit med och startat upp 15 stycken DigiDel-center i en satsning som var för 2 år sedan, 2018. Och de här DigiDel-centrarna, de ska vara som en samlingsplats för kommunens arbete med digital delaktighet. Dels är det ju ett rum dit folk kan komma och få hjälp. Men det är också en plats där de som jobbar med digitalisering i kommunen kan helt enkelt prata om hur många som berörs av deras e-tjänster och hjälpa varandra i utvecklingen. Oftast är de här DigiDel-centrarna på bibliotek, men de kan också vara på medborgarkontor. Och huvudsaken är att det finns ett samarbete. Och de här DigiDel-centrarna som har startat upp, de har hållit på nu i 2 år. Så kolla vad ert närmaste är någonstans och se. Då tänker jag kanske mer på er som jobbar med frågor om digital delaktighet. Om de kan dela med sig lite av sina lärdomar. Och 5-11 oktober så kör DigiDel-nätverket en gemensam kampanjvecka som heter E-medborgarveckan. De här kampanjveckorna, de är ju till för att också lyfta alla oss som jobbar med de här frågorna. Vad gör vi egentligen? Vad funkar inte? Vad har tagits fram? Roliga exempel. Förra året så var det en digital älgjakt till exempel. Så att de här e-medborgarveckorna, man anmäler helt enkelt jobb som man gör. Aktiviteter som man har. Och sen så är det mitt jobb att samla ihop det i en rapport för att sprida kunskapen till andra. Så det är lite så att DigiDel-nätverket försöker jobba. Att alla gör bra saker på sin plats, berättar om det och sen så försöker vi sprida det och skala upp det ännu mer. Tusen tack för mig! Underbart! Tack snälla. Det är också det här som jag älskar med den här dagen, att vi rör oss liksom från det stora till det väldigt konkreta. Jag tycker det är fantastiskt. Jag lyssnade på Isabella Löwengrips podd. Hon som tidigare var känd som Blondinbella, för er som inte har koll. Hon har en podd och så pratar hon om en massa olika vardagssaker. Och så liksom, det var ett sånt underbart moment där hon berättade om sin son, som jag tror precis började skolan, som kunde någonting på nätet som hon inte förstod. Och hur hon då, inte ens 30 år fyllda, och som har liksom gjort sig en karriär på bloggar och sociala medier och liksom att ligga i framkant. Mm. Och nu kände hon, nu springer det ifrån mig. Mm. Vad tänker du kring det? Ja, men jag tänker på den där trappan då. och på hur himla viktigt det är att ha nätverk. Mm. Och just det här att när man pratar just om digitalt utanförskap och försöker lösa det, då blir det ofta med en kurs och man tänker ganska snabbt, ja, digital kompetens. Mm. Vi lär dem liksom manuellt att göra det här. Men det är så himla många andra faktorer som påverkar som vi också måste lösa. Mm. Till exempel att ha folk att prata med, som hon som kunde lära sig av honom. Och vi som finns på arbetsplatsen. Så det är väl riktigt det jag hamnar i. Att vi aldrig är färdigdigitaliserade. Alla måste lära sig hela tiden. Mm. Hon med. Mm, exakt. Och just det här att försöka hitta fler sätt än kurser. Därmed är det inte sagt att kurser är onödiga. Nej, absolut. Absolut inte. Men det måste kompletteras med lite andra saker också. Mm. Om jag frågade Stefan förut, om du får titta i din kristallkula, liksom, vad tänker du, vad kan de där nya sakerna vara om det inte är kurser? Vi skriker inte bara på MIK, som det så berömt kallas, med informationskunnighet. Alltså, om vi ska försöka lämna det traditionella då. Vad har vi framför oss? Ge oss 5-10 år. Vad tror du har hänt? Vad skulle du vilja
att det skulle ha hänt? Lagen om tillgänglig offentlig digital service slår igenom 23 september rätt rejält i år. Mm. Då ska alla webbplatser och appar, allt digitalt som vi använder som är från en offentlig aktör, de ska vara tillgängliga. Och det är inte liksom, ni behöver inte få sån här GDPR-hysteri, men nästan. Ja. Ni kanske får det. Ja, eller hur? Vi uppmanar till det. Vi uppmanar till en GDPR-hysteri. För att nu är det lite skarpt läge att förbättra tjänster så att de blir enklare, så att folk blir mer självständiga. Mm. Och här tänker jag att det handlar om inte bara teknik, utan även alla kommunikatörer. Kanske ska slipa bort den här byråkratiska lite grann. Så det ser jag i min kristallkula. Mm. Hur vi jobbar mycket mer empatiskt med digitalisering. Och hur fler kanske blir tryggare och säger vad de tycker. Och inte tänker direkt, åh vilken svår app, vad dum jag är. Nej. Utan tänker så här, åh vilken svår app, vad dum den är. Vem ska jag berätta det här för? Mm. Hur kan den här bli bättre? Vi speglade ju varandra lite grann i det när vi träffades förra gången. Mm. Då pratade vi just om så här, hur man beställer covid-test via 1177, eller via det som i Stockholms läns landsting kallas alltid öppet. Ja, ja. Mm. Och du var så här, ja, jag tror ändå att det är lite svårt. Det verkar så. Och så sa jag så här, ja det är assvårt. Jag som är superdigital tycker jag själv. Hade också svårt att förstå exakt hur man skulle göra, vad man skulle klicka och vilket alternativ och så. Och om jag tycker det, som ändå är van att navigera bland appar och webbsidor, så är det klart att det är ett jättesteg för någon annan. För mer ovan. Och här är ju också den, dels just de här covid, de blir ju så dramatiska. För där handlar det också om att den som använder förmodligen har en stress när den ska beställa det här testet. För den är sjuk i en sjukdom som vi nästan inte vet någonting om. Så där krävs det ju extra empati än just det här med tillgänglighet. En annan sån där sak är ju lärplattformar som alla föräldrar ska använda till exempel. Jag vill inte på komma in på lärplattformen, för de hade inte kallat det för e-legitimation. De hade kallat det för något annat, det jag skulle använda. Så just den här terminologin. Man kan lösa väldigt små saker och få det bättre snabbt. Just det. Underbart. Empatisk digitalisering, det tar jag med mig. Underbart. Tusen tack, Therese Simon. Tack.